Nu ska jag spela ett spel! Ja! Vi ska spela. Är ett jättebra sätt att lära känna varandra. För vi känner ju inte varandra. Nej, jag vet inte om jag vill. Det är med ni. Nej, men det är jättekul för ni får kanske veta saker om oss som ni inte visste. Vi kanske vet saker om oss själva som vi inte visste. Ja, jag hoppas vi inte. Nej, men det är ett jättebra sätt att lära känna varandra bättre. Och man får också veta vad de andra faktiskt, hur de andra uppfattar den. Ja, det är mest intressant. Ja, faktiskt. Verkligen. Alltså jag vill bara att vi ska köra igång. Ja, vi har den här. Vad väntar vi på? Med en massa bättre. Vad heter leken ens? Lappar. Who's most likely to? Ja. Typ. To. Vem är mest, vem gör troligen detta typ? Och då tar man ju då om det står så här, vem petar i näsan? Ja, till exempel. Ja. Nu take a lap. Vem är mest kräsen när det kommer till mat? Ska vi räkna till tre då? Okej, 1, 2. Jag tror faktiskt. Ja, jag visste det. I know. Men så tänkte jag ändå, ja. Men det här är ju inget, alltså det här är en lek. Det här är inte så här på blodigt allvar. Jo. Du behöver inte vara kräsen för det. Sen är jag det. Så att i det här fallet så var det ju så. Försökte rädda upp men, lite. Nej, men jag skäms inte, jag vet att jag alltså. Nej, men det kan vara andra frågor, exakt. Till exempel, vem är snål? Exakt. Till exempel, då betyder det inte att den är det, men vem är. Ska vi ta nästa? Ja, nästa lapp. Ska jag ta samma? Eller ska jag ta igen? Ja. Är inte samma lapp, gärna. Ja. Vem är mest kräsen när det kommer till mat? Vem kan flest språk? Oj. Okej, 1, 2, 3. Jag tror ingen. Hur många kan ni? 2. Jag kan typ förstå ganska mycket tyska också. Och jag spanska. Okay. Så då är det väl, ja. Men det var den. Ja. Det är i alla fall inte jag. Nej, okej. Nej. Jag är klar. Vem kan rappa bäst? 1, 2, 3. Nej! Jag var ju nej, inte det kan jag inte. Jag kan inte rappa. Kan du inte det? Nej. Jag kan ta en som jag kommit på. Ge mig ett beat. Jo, mannen, det är jag som är glas. Jag brukar gå på kalas. Snacks, snacks. Vem är mest sannolik att göra något konstigt bland folk? Aha, du behövde inte ens. 1, 2, 3. Okej då. Inte så otippat. Nej. Vem lyssnar på konstigast musik? Oj. Okay. Inte så noga. 1, 2, 3. Jag tog också dig själv. Men jag tror det, ska jag förklara varför. Varför jag tog mig själv. För jag tänker så här att jag lyssnar på så himla blandat. Så att nu är jag inne i ett spår som är lite konstigt. Ja, men det vet jag, för det har jag hört innan nämligen. Att ibland så har du såna eller det är inte konstiga grejer. Men det är ganska så här udda. Udda kanske. Eller ja, men så här som inte andra lyssnar på, och då blir det konstigt för att det inte är så här radiohits. Precis, ja. Jag lyssnar inte på radiohits. Nej, det är typ inte. Nej, inte alls. Okej. Vem har mest tur? 1, 2, 3, för ni får vara med mig. Jag tänkte så här. För att jag tog fast upp den. Men jag tänker ändå så här. För vi fick, när vi flyttade hit, så fick vi boende mycket lättare än vad Molly fick. Jäklar. Så om man i det här. Jag tänkte faktiskt också ta så här. Men sen tänker jag också så här. För vet, det är faktiskt en ganska viktig poäng. För att när någon säger så här, vem har mest tur? Då kan, i mina ögon kan jag tycka så här. Det händer aldrig mig, den personen får alltid det där. Men du har ingen aning vad den personen går igenom egentligen. Så det är ganska så här. Det är en ganska djup så här, fråga. Och den egentligen är ganska bred också. För man kan eller ha tur på en front och otur på en annan. Eller hur, man kan ha tur när du vinner ett pris. Eller du kan ha tur med att du kommer tid till bussen. Eller att den var ännu sen. Eller hur. Så att det vill man inte heller bara så här. Men jag hade, men just med den grejen. Exakt. Så hade ni tur. Om man jämför med mig. Ja, man måste tänka steget längre ibland. Så är det. Vem skrattar vid olämpligt tillfälle? 1, 2, 3. Jag skulle vara exempel. Okej. Ja, så är det. Alltså, jag är inte lika ensam längre, känner jag. Nej, jag tror jag är bäst på att hålla masken där.
ja, vi är faktiskt inte gär. Men ja, det är ju inte heller saken bättre när vi kollar på varandra i sådana situationer. Nej, men vi gör ju också det. Det är alltid så här, nu ska jag inte skratta, så nu tittar vi på Molly och då garvar man sönder. Ja, jag vet. Då blir det, nej, aldrig bra. Men då måste ju, då blir hon illa tvungen att skratta med oss. Att vara tyst. Nej, men vi var ju så här, vi var på en kurs kan man kalla det. Och så sov vi i en sovsal med massa folk. Så man gjorde typ alltså, i skolan. Alltså det var allt ifrån typ oss som var lite yngre till äldre människor. Mm. Alltså vi var nog de yngsta där. Och sen så var det liksom, alltså det var så blandade åldrar. Och liksom vi är kanske uppe lite längre än vad äldre folk är. Eller vissa kanske vet längre, men just de som var där. Vi hade en tid klockan 10, så alla skulle vara tysta. Och det skulle släckas, alla sov i samma sovsal. Och då började vi fnissa sönder. Alltså vi skrattade så mycket. Och åt ingenting, alltså vi bara visste att det skulle vara tyst. Och då bara... Natten därefter. Då var inte jag då den. Då var det du tysta. Som var den. Ja, då höll ju jag masken. Jag med. Nej, du höll inte masken. Jo, jag med. Jag tror ändå att jag får ta på mig mammarollen ibland. Ja. Vem är bäst på matte? Ett, två, tre. Oh my god, tror du jag är duktig på matte? Jag tror det. Alltså, jag har en känsla av att vi har pratat om detta. Jag har en känsla av att vi inte har pratat om det här. Nej. Jag har en känsla av att vi har pratat om att du tycker att matte är jättesvårt. Mm. Nej, jag tycker att matte är svårt. Jag var duktig på det när jag var lite yngre, men sen blev det svårt. Jag har aldrig varit duktig på det, förstår ni? Förstår ni den? Men du är duktig på mycket annat. Vem kollar mest på Netflix? Ett, två, tre. Upp. Men jag vet, hur ska jag kunna veta det? Okej, vi alla kan kanske Ja. Serier är farligt när man fastnar. Då blir det så här, ett avsnitt, sen bara borde sova, ett avsnitt, borde sova, ett avsnitt. Och sen, ja. Vad skönt det var. Sina. Jag tror att vi kollar mycket allihopa kanske. Ja. Ja. Vem gillar chips mest? Ett, två, tre. Ja, oh, gillar jag mer än dig. Va? Om jag eller, om man bara väljer en sak. Ja, nej, aldrig. Okej, nej, då är det jag 100% alla dagar i livet. Alltså jag har sagt ofta hur många gånger jag sagt ofta. Jo, men det vet jag, men och punschbrädenet. Choklad, choklad. Ja, jag är också på choklad, det är det. Vem tror på spöken? Ah, 1 2 3. Det här har vi pratat om. Vi alla tror väldigt mycket på det här. Det är faktiskt sant. Ja, just det. Jag tänkte faktiskt inte för då hade man sagt andra. Ja, fast spöken, ja. Ja, okej, men inte ett så här ett spöke, alltså en människa med typ så här ett lakan med två hål här. Det tror jag inte på. Jag tror på, ja men det är vi har pratat om. Spöken. Andar. Ja, men riktiga, ja, exakt. Exakt. Energier. Eller energier mer. Ja. Mm. Inte andar heller kanske. Nej. Inte så att det är anden i glaset som bara... Vem tar längst tid på sig att göra sig i ordning? Alltså just nu... Ja, jag tänker ju typ, nu har du ju för sig, linserna har ju blivit bättre. Ja, du menar så, jag tänker typ så en vanlig dag. En vanlig dag är det 100% ja. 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 Vem är största Mello-fanet? Ett, två, tre! Vem har kollat på Mello mest under hela livet? Vem kan mest om Mello? Okej! Du får ta dig själv. Du får ta dig själv. Nej, men det, nej, men det är inte jag. But it's me, I know it. Du har ju varit och kollat på så mycket, säger du. Blå! Blå. Okay. Jag tror det stämmer. Vet ni, det var sista. Eyo. Eyo. Everybody say eyo. Bom bom bom. Eyo. Eyo. Men vi kan väl fortsätta med det här en annan gång. Det här var ganska kul. Tycker ni det var kul? Give a thumbs up for this too. För jag sa någonting annat också att man skulle göra en tumme upp. Men ni kan väl tumma upp i vilket fall, för det är fantastiskt trevligt med tummar. Glöm inte att subscriba. Vi ses nästa video. Thumbs up. Hi, Sam.